Gunnar Brink, HF. Ja, hej. Sven Melander här. Ja, hej Sven. Vad vill du? Snacka derby, eller? Jo, det är klart. En riktig klassiker i svensk fotboll. Och som gammal MFF så glömmer man ju aldrig. Den 19 augusti 1965 när Malmö FF vann med 10-1 på Olympia. Bosse Larsson gjorde 4 mål. Ja, men du, det lär ju inte bli den här gången inte. Nej, det är ju helt andra förutsättningar. Men Malmö är ju nykomlingar och HIF ska ju slås om guldet. Det blir annorlunda den här gången. Ja, vad tror du att det blir? Ja, ja det kan bli väldigt hårt. Det kan bli hårt. Ja, kanske 10-2, 10-3 ska jag gissa. Ja, det är hemmalaget då. Vad fan är du dum i huvudet? Ja, vi får ju se på Olympia 2015 på måndag.